Lektion 1. Kreativt samarbete. Gilbert var den drivande kraften i förhållandet och skrev alltid nya manus. Det är imponerande. Var han också ansvarig för att pitcha dessa manus? Ja, han tog dem till Sullivan för feedback och samarbete. Det låter som ett fantastiskt samarbete. Samarbete leder ofta till bättre resultat. Absolut. Olika perspektiv kan öka kreativiteten. Tror du att de hade en stark kreativ synergi? Jag tror det. Deras lagarbete måste ha producerat ett fantastiskt arbete. Jag skulle gärna vilja lära mig mer om deras projekt tillsammans. Låt oss gräva djupare i deras historia och bidrag. Lektion 2. Hälsosam livsstil. Träning är nyckeln till att upprätthålla en hälsosam livsstil. Absolut. Vilken typ av aktiviteter är du intresserad av? Jag tycker om löpning och styrketräning på gymmet. Det är bra val. Jag föredrar yoga och pilates för flexibilitet. Det är utmärkt. Yoga kan verkligen hjälpa till med avslappning också. Ja, det är ett perfekt sätt att varva ner efter en hektisk dag. Vi borde försöka införliva båda i våra rutiner. Det låter som en plan. Låt oss motivera varandra att vara aktiva. Jag är exalterad över vår träningsresa tillsammans. Lektion 3. Idrottsintegritet. Du vet, det är nödvändigt att förhindra andra idrottare från att få fördelar på grund av orättvisa metoder. Absolut. Idrottens integritet är avgörande för rättvis konkurrens. Ja, och många organisationer arbetar hårt för att upprätthålla antidopningsbestämmelser. Det är viktigt. Vi måste se till att alla tävlar på lika villkor. Jag tror att utbildning om riskerna med prestationshöjande läkemedel är nyckeln. Definitivt. Idrottare bör förstå de långsiktiga konsekvenserna på deras hälsa. Exakt. Det handlar inte bara om att vinna. Det handlar om att behålla ditt välbefinnande. Jag håller helt med. Låt oss stödja rena sportinitiativ tillsammans. Ja, låt oss öka medvetenheten i vårt samhälle om denna fråga. Lektion 4. Semesterplanering. Jag vill njuta av upplevelsen och ha tid att koppla av. Bra poäng. Känner du till några prisvärda semesterställen? Ja, jag har hört bra saker om att utforska nationalparker. Det låter perfekt. Naturen är alltid ett bra sätt att varva ner. Exakt. Dessutom finns det ofta budgetvänliga boenden i närheten. Ja, camping eller stugor kan vara ett roligt sätt att hålla kontakten med naturen. Jag är allt för det. Lite äventyr och avkoppling låter perfekt. Låt oss börja titta på några alternativ för vår nästa semester. Jag är exalterad. Det här kommer att bli ett bra planeringsmöte. Lektion 5. Vänskapens ursprung. Vi hade så roligt att spela spelet tillsammans. Ja, vi skrattade mycket och njöt av varandras sällskap.
Den där tjejen blev min bästa vän efter den dagen. Det är underbart. Det är otroligt hur vänskap kan bildas så snabbt. Absolut. Delade upplevelser för verkligen människor samman. Ja, och det är fantastiskt att ha någon att dela roliga stunder med. Jag är tacksam för den kopplingen. Hur är det med dig? Jag har fått några av mina närmaste vänner genom liknande upplevelser. Låt oss se till att fortsätta bygga dessa kontakter. Lektion 6. Historiska prestationer. Att erövra Lake Ontario 490 f.Kr. var en betydande bedrift. Det är fascinerande. Vad var historien bakom det? Den grekiske löparen Pheidippides genomförde en otrolig resa, vilket är legendariskt. UAU. Han måste ha varit otroligt beslutsam och stark. Ja, och det visar hur uthållighet kan leda till anmärkningsvärda bedrifter. Absolut. Det är inspirerande att höra om sådana historiska personer. Jag undrar hur den händelsen påverkade den grekiska kulturen. Det uppmuntrade troligen fler atletiska tävlingar och evenemang. Låt oss gräva djupare i antikens historia. Det finns så mycket att lära. Lektion 7. Milstolpar i livet. Det är definitivt inspirerande att höra om andras milstolpar också. Ja, alla har sin unika resa att dela med sig av. Vilka milstolpar har du uppnått nyligen? Jag har precis avslutat ett stort projekt på jobbet som jag är riktigt stolt över. Det är fantastiskt. Att fira prestationer är så viktigt. Absolut. Det motiverar mig att fortsätta driva framåt. Jag tror att det kan inspirera andra att dela med sig av våra prestationer. Ja, det skapar en positiv cirkel av uppmuntran. Låt oss fortsätta att fira varandras framgångar. Lektion 8. Att komma tillbaka på rätt spår. Jag har varit så upptagen på sistone. Några tips på hur man kommer tillbaka på rätt spår. Börja med att sätta upp realistiska mål för dig själv. Det låter som ett bra tillvägagångssätt. Vilken typ av mål föreslår du? Kanske dela upp större uppgifter i mindre, hanterbara. Det gillar jag. Det gör att saker och ting känns mindre överväldigande. Exakt. Och glöm inte att fira dina framsteg på vägen. Ja, det är nyckeln. Att erkänna små segrar håller dig motiverad. Låt oss göra en plan tillsammans för att hjälpa varandra att hålla sig på rätt spår. Bra idé. Vi kan checka in regelbundet för att se hur vi gör. Lektion 9. Operationsförberedelser. Läkaren och sjuksköterskorna kommer att vara upptagna på operationssalen. Det låter intensivt. Känner du dig nervös inför operationen? Lite, men jag litar på att det medicinska teamet tar väl hand om mig. Det är ett bra tänk. De har mycket erfarenhet. Ja, och jag fokuserar på det positiva resultatet. Det är rätt inställning. Återhämtning kommer att vara värt det. Jag vill bara ta mig igenom det på ett säkert sätt. Du kommer.
Jag kommer att finnas här för att stötta dig efteråt. Tack. Jag uppskattar din uppmuntran. Lektion 10. Historisk aktivism. Ledare som Susan B. Anthony och Elizabeth Cady Stanton uppmärksammade kvinnors rättigheter. Ja, de var nyckelfigurer i rösträttsrörelsen. Deras mod inspirerade många att kämpa för jämställdhet. Absolut. Det är otroligt hur deras ansträngningar förändrade historiens gång. De övertalade så många människor att gå med i saken. Ja, och deras arv fortsätter att inspirera aktivister idag. Det är viktigt att komma ihåg deras bidrag till samhället. Definitivt. Låt oss fortsätta att lära oss om inflytelserika personer som dem. Jag vill gärna. Deras berättelser är så stärkande. Lektion 11. Förhandla om erbjudanden. Jag uppskattar erbjudandet, men kan vi nöja oss med $110? Det låter rimligt. Vad är ditt resonemang bakom den siffran? Jag tror att det är ett rimligt pris med tanke på rådande marknadsförhållanden. Jag håller med. Det är viktigt att hitta en balans som fungerar för båda sidor. Ja, och jag värdesätter möjligheten att samarbeta. Det är ett bra perspektiv. Låt oss se hur vi kan få det att fungera. Jag är optimistisk att vi kommer att nå en överenskommelse. Ja, kommunikation är nyckeln i förhandlingar. Låt oss fortsätta samtalet tills vi hittar rätt lösning. Lektion 12. Barndomsberättelser. Jag minns när Helen bara var en liten flicka. Åh, verkligen. Hur var hon då? Hon var nyfiken och äventyrlig och utforskade alltid sin omgivning. Det låter bedårande. Barn har så livfull fantasi. Ja, och hennes föräldrar visste att de skulle behöva göra något för att hjälpa henne. Vilken typ av stöd erbjöd de? De uppmuntrade henne att utöva sina intressen och lära sig så mycket som möjligt. Det är underbart. Stödjande föräldrar kan göra stor skillnad. Absolut. Det formade henne till den fantastiska person hon är idag. Lektion 13. Utmärkt gästfrihet. Vi strävar alltid efter att ge bästa service för våra gäster. Det uppskattar jag. Det gör verkligen skillnad i deras upplevelse. Absolut. Finns det något annat du tror att vi kan förbättra? Kanske kan vi lägga till mer personliga detaljer till vår tjänst. Det är en bra idé. Personalisering kan verkligen öka gästernas tillfredsställelse. Ja, och det visar att vi bryr oss om deras individuella behov. Låt oss brainstorma några specifika sätt att implementera det. Jag är spännande att se hur vi kan göra vår tjänst ännu bättre. Tillsammans kan vi skapa oförglömliga upplevelser för alla. Lektion 14. Barndomsminnen. När jag var liten brukade min pappa läsa för mig på natten. Det låter så sött. Vilka historier läste han?
Han älskade att läsa klassiska sagor och äventyrsberättelser. De måste ha skapat underbara minnen. Ja, men nu är hans syn dålig och han kan inte se lika bra. Det är tråkigt att höra. Har du funderat på att läsa för honom nu? Jag har. Jag tror att han skulle gilla det, även om det är lite utmanande. Det är en vacker idé. Det kan vara en speciell bindningstid för er båda. Det skulle jag gärna göra. Låt oss få det att hända snart. Lektion 15. Modeexperiment. Jag håller med. Det är trevligt att experimentera med olika stilar och blanda ihop saker. Absolut. Att prova nya utseenden kan vara så uppfriskande och roligt. Ja, och det hjälper oss ofta att upptäcka vad som verkligen passar oss. Exakt. Det är som ett kreativt uttryck för vilka vi är. Har du en favoritstil du gillar att experimentera med? Jag tycker om att blanda vintagebitar med moderna tillbehör. Det låter stiligt. Jag älskar också en bra retrovibe. Låt oss planera en shoppingresa för att utforska några unika fynd. Jag är exalterad. Det kommer att vara ett bra sätt att fräscha upp våra garderober. Lektion 16. Vintagefynd. Samma här. Jag kan inte vänta med att hitta en retroklänning eller några vintageaccessoarer. Det låter som en fantastisk plan. Vintageshopping kan vara så givande. Ja, och att hitta unika föremål som ingen annan har är alltid spännande. Absolut. Dessutom har vintagekläder ofta sådan karaktär och historia. Jag håller med. Har du några specifika stilar i åtanke? Jag letar efter något från 70-talet med ljusa färger och mönster. Det skulle vara en rolig look. Jag är mer för de eleganta stilarna på 50-talet. Perfekt. Vi kan hjälpa varandra att hitta det vi letar efter. Låt oss göra en dag av det och besöka några lokala second hand-butiker. Lektion 17. Sjunga tillsammans. Hos mig är hon också en väldigt bra sångerska. Det är underbart. Jag gillar att sjunga med henne också. Vad brukar du sjunga? Vi sjunger ofta i bilen under våra roadtrips. Det låter som en viskning. Att sjunga mer i dina favoritlåtar är så roligt. Ja, och det gör att tiden går snabbt på långa körningar. Jag kan tänka mig. Har ni några favoritlåtar ni gillar att sjunga tillsammans? Vi älskar att slå ut klassiska rocksånger. Det är häftigt. Låt oss planera en karaokekväll snart. Definitivt. Det kommer att vara ett bra sätt att ha kul och visa upp våra talanger. Lektion 18. Dagliga rutiner. Inte riktigt, bara jobb och sen kanske gym. Ja, jag förstår. Det låter som att du har ett späckat schema. Det kan bli hektiskt. Jag måste handla lite mat snart också. Det är viktigt. Har du en lista på vad du behöver? Jag brukar hålla en lista på min telefon för att hålla ordning.
Det är en smart idé. Jag borde börja göra det också. Ja, det sparar tid och hjälper till att undvika impulsköp. Låt oss planera en matresa tillsammans någon gång. Jag skulle älska det. Det kommer att göra shopping roligare. Lektion 19. Modeinspiration. Hon hade en härlig lång vit klänning med vackra spetsar och pärlor. Det låter vackert. Vad det är för ett speciellt tillfälle? Ja, det var för ett bröllop och hon såg fantastisk ut i det. Jag kan tänka mig. Spets ger alltid en så elegant touch. Absolut. Det fick henne att känna sig som en prinsessa för dagen. Jag älskar såna klänningar. De kan vara så mångsidiga för olika evenemang. Ja. Du kan klä dem upp eller ner beroende på tillbehör. Exakt. Låt oss snart gå och handla något liknande. Jag är med. Det ska bli kul att hitta den perfekta klänningen tillsammans. Lektion 20. Miljövänligt roligt. Jag har provat dem några gånger och de är roliga och miljövänliga. Vad pratar du om? Jag är nyfiken. Jag menar att använda återanvändbara påsar för shopping istället för plast. Åh, jag älskar den idén. Det är ett så enkelt sätt att hjälpa miljön. Ja. Dessutom finns de i så många söta mönster nu. Absolut. Det gör att shopping känns mer personligt och stilrent. Har du någon favorit återanvändbara väskor? Det gör jag. Jag har en med ett roligt blommönster som jag alltid använder. Det låter härligt. Låt oss starta en samling unika tillsammans. Lektion 21. Creative Outlet. Att rita med färgglada pennor är ett så roligt sätt att uttrycka kreativitet. Är det inte? Absolut. Det ger en rolig och kreativ touch till alla projekt. Ja. Jag älskar hur livfulla färger kan påverka mitt humör när jag arbetar. Jag också. Det gör att allt känns mer levande och energiskt. Har du en favoritfärg du gillar att använda? Jag gillar verkligen att använda kricka. Det är lugnande och fräscht. Det är ett härligt val. Jag tenderar att dras mot ljusgula färger. Perfekt. Låt oss ha en kreativ dag och rita tillsammans snart. Jag kan inte vänta. Det kommer att vara ett bra sätt att varva ner och ha kul. Lektion 22. Intervjuförberedelser. Ja, jag har förberett några frågor om företagskulturen. Det är utmärkt. Det är viktigt att känna till arbetsmiljön. Absolut. Det hjälper mig att avgöra om det är rätt passform för mig. Har du specifika aspekter av kulturen du är nyfiken på? Jag vill veta hur de stödjer medarbetarnas utveckling och balans mellan arbete och privatliv. Det är jättebra frågor. De visar att du menar allvar med din karriär. Ja, jag vill se till att jag blir en positiv arbetsplats. Jag är säker på att du kommer att göra det bra i intervjun.
Låt oss träna tillsammans. Det låter perfekt. Jag uppskattar ditt stöd. Lektion 23. Barndomsminnen. På gatan där jag bodde gick vi ibland till skolan tillsammans. Det låter härligt. Gillade du de promenaderna? Ja, speciellt under sommarmånaderna när det var fint väder. Jag kan tänka mig. Det är alltid roligare att gå med vänner. Absolut. Många människor i grannskapet skulle också gå med oss. Det måste ha skapat en underbar känsla av gemenskap. Ja, det gjorde det. Dessa minnen är några av mina favoriter. Låt oss minnas våra barndomar oftare. Jag skulle älska det. Det finns så många historier att dela. Lektion 24. Att övervinna utmaningar. Oroa dig inte. Du behöver bara några tekniker för att komma tillbaka på rätt spår. Kan du dela några tips med mig? Jag skulle verkligen kunna använda dem. Säker. Börja med att sätta upp små, uppnåeliga mål för att göra framsteg. Det låter hanterbart. Vad är nästa? Försök att skapa ett dagligt schema för att hålla ordning på dig själv. Jag älskar den idén. Det hjälper mig att hålla fokus på mina uppgifter. Exakt. Och se till att belöna dig själv för att du har uppnått varje mål. Det är en bra motivation. Jag ska definitivt prova det tillvägagångssättet. Låt oss kika in regelbundet för att se hur det går för oss båda. Lektion 25. Matlagningsingredienser. Jag ska ta lite paprika och zucchinis. Och lite lök också. De ger bra smak till rätter. Definitivt. Jag älskar hur färgglada och hälsosamma dessa ingredienser är. Ja, och de är så mångsidiga. Du kan använda dem i sallader, röror eller till och med soppor. Exakt. Vilken är din favoriträtt att göra med dem? Jag tycker verkligen om att göra en grönsaksröra med mycket kryddor. Det låter läckert. Jag kanske testar det till middag ikväll. Bra idé. Låt oss se till att plocka upp lite vitlök också. Absolut. Vitlök är ett måste för smaken. Lektion 26. Hitta en klänning. Var kan jag hitta en? Du kan prova några varuhus. De har vanligtvis ett brett utbud. Det är ett bra förslag. Har du en speciell butik i åtanke? Jag tycker att varuhuset i centrum har ett stort urval av klänningar. Perfekt. Jag ska kolla upp det i helgen. Låt mig veta om du behöver en andra åsikt om stilarna. Jag skulle älska det. Shopping är alltid roligare med en vän. Absolut. Vi kan göra en dag av det och äta lunch efteråt. Låter som en plan. Jag ser fram emot det. Lektion 27. Medicinska beslut. Det enda botemedlet är kirurgi för att reparera skäret,
revan eller svagheten. Det låter allvarligt. Hur känner du för det? Ärligt talat är jag lite orolig för operation, men jag vet att det är nödvändigt. Det är helt normalt att känna så. Kirurgi kan vara skrämmande. Ja, och jag har hört att återhämtningstiden på ett sjukhus kan vara tuff. Det kan vara, men det medicinska teamet kommer att finnas där för att stödja dig. Det är sant. Jag vill bara få det över och börja läka. Jag förstår. Låt oss fokusera på det positiva resultatet efter operationen. Ja, jag hoppas på ett smidigt tillfrisknande. Lektion 28. Matlagningskurser. Vi bör också tänka på deras kärlek till matlagning. Kanske en matlagningskurs vore en bra idé. Jag tycker det är perfekt. Det är ett roligt sätt att lära sig nya färdigheter. Absolut. Dessutom är det en fantastisk möjlighet för dem att träffa andra. Ja, och de kan utforska olika kök tillsammans. Jag skulle gärna gå med i en sådan klass. Vilken typ av kök intresserar dig? Jag är verkligen för italiensk matlagning. Pastarätterna är fantastiska. Det låter läckert. Jag skulle älska att lära mig att göra färsk pasta. Låt oss leta efter några klasser som fokuserar på det. Lektion 29. Kulturella justeringar. Han var inte van vid livsstilen i Japan. Det kan vara en stor förändring. Vad kämpade han mest med? Jag tror att han tyckte att de stora folkmassorna var överväldigande till en början. Ja, det är förståeligt. Det kan vara en chock för någon som inte är van vid det. Exakt. Men han anpassade sig gradvis och började njuta av stadens liv. Det är fantastiskt att höra. Ibland tar det bara tid att anpassa sig. Ja, och att uppleva kulturen på egen hand kan vara ögonöppnande. Jag skulle älska att besöka Japan någon gång och se det själv. Jag också. Låt oss planera en resa tillsammans i framtiden. Lektion 30. Hudvårdsrutin. Jag ska börja införliva dessa tips i min hudvårdsrutin. Det är en bra idé. Vilka tips tänker du använda? Jag vill fokusera på att återfukta och använda solkräm dagligen. De är viktiga. Solskydd är så viktigt för en frisk hud. Ja, och jag har hört att exfoliering regelbundet också kan hjälpa. Absolut. Det hjälper till att ta bort döda hudceller och håller din hud glödande. Jag är spänd på att se hur dessa förändringar kommer att förbättra min hud. Jag också. Låt oss kolla in med varandra om våra hudvårdsframsteg. Låter som en plan. Vi kan dela med oss av det som fungerar för oss. Lektion 31. Historiska strukturer. De hade 25 000 torn. Sådana murar var mycket dyra att bygga. Det är imponerande. Vilken typ av strukturer pratar vi om? De var en del av forntida befästningar utformade för skydd. Det är fascinerande.
Det måste ha krävts en enorm arbetsstyrka för att bygga dem. Ja, det gjorde det. Arbetskraften var enorm, med många kvalificerade arbetare. Det är fantastiskt att tänka på ansträngningen och resurserna som lagts ner i det. Absolut. Det visar hur viktig säkerheten var för dessa civilisationer. Jag skulle älska att lära mig mer om historien bakom dessa strukturer. Låt oss utforska mer om antik arkitektur tillsammans. Lektion 32. Rättsliga konsekvenser. Det fanns en anklagelse om mord. Ändå var Ford tvungen att betala ut miljontals dollar i förlikningar utanför domstol. Det är en betydande summa. Vad ledde till anklagelserna? Det fanns allvarliga anklagelser om säkerhetsöverträdelser. Det måste ha haft en enorm inverkan på deras rykte. Ja, och de ekonomiska återverkningarna var också betydande. Det är en påminnelse om hur viktigt företagsansvar är. Absolut. Företag måste prioritera säkerhet och etik. Jag håller med. Låt oss diskutera mer om hur företag kan undvika sådana situationer. Ja, det skulle vara ett värdefullt samtal. Lektion 33. Konstmaterial. Använder du ett specifikt märke av akvarellfärger? Ja, jag föredrar att använda märken av hög kvalitet för bättre blandning och livfullhet. Det är vettigt. Kvalitet kan verkligen påverka slutresultatet. Absolut. Det är värt att investera i bra material för konst. Jag funderar på att testa några olika märken för att se vad jag gillar bäst. Det låter som ett roligt experiment. Jag kan rekommendera några märken till att börja med. Jag skulle älska det. Att utforska nya alternativ kan förbättra min målarupplevelse. Låt oss planera en resa till konstaffären tillsammans. Bra idé. Jag kan inte vänta med att upptäcka nya tillbehör. Lektion 34. Förtroende och kommunikation. Jag har funderat på hur tillit spelar en så avgörande roll i relationer. Absolut. Utan tillit är det svårt att känna sig trygg, eller hur? Ja, och det är därför kommunikation blir viktig. Hur kan vi uttrycka våra känslor utan det? Exakt. Öppen dialog hjälper till att bygga upp det förtroendet över tid. Men ibland känns det lättare sagt än gjort. Rätt. Vilka tycker du är de bästa sätten att förbättra kommunikationen? Jag tror att aktivt lyssnande är nyckeln. Det visar att du verkligen bryr dig om vad den andra personen säger. Det är vettigt. Det handlar inte bara om att prata utan också att förstå varandra. Ja, och ibland kan att vara sårbar också stärka det bandet. Sårbarhet kan vara skrämmande, men det leder ofta till djupare kopplingar. Lektion 35. Tydlig kommunikation. Jag tror att det är viktigt att ha ett tydligt och opartiskt perspektiv i alla diskussioner. Absolut. Utan klarhet kan missförstånd lätt uppstå.
Det är intressant hur lite felkommunikation kan leda till större problem, eller hur? Ja, och det är därför vi alltid bör ställa frågor för förtydligande. Vilka tror du är de vanligaste hindren för tydlig kommunikation? Jag tror att antaganden spelar stor roll. Vi antar ofta att vi vet vad den andra personen menar. Det är sant. Det är bättre att bekräfta vår förståelse istället för att dra slutsatser. Exakt. Så, hur kan vi skapa en miljö som uppmuntrar till öppen dialog? Kanske genom att vara tillmötesgående och icke-dömande när man diskuterar känsliga ämnen.